Ursprungligen är jag från Ljusdal i Hälsingland, bandymetropolen. För mig blev det fotboll. Jag gick fotbollsgymnasiet här i Sundsvall när jag flyttade hit när jag var runt 16 år. Blev jag värvad av Kalmar FF och spelade där i hela 10 år innan jag avslutade, runda av det, rama in den här karriären med att flytta tillbaka till Sundsvall. Nu arbetar jag på ett företag här i Sundsvall som heter MP3 Fastigheter. Jobbade lite sporadiskt, några timmar i veckan de sista 2 åren när jag spelade med Sundsvall, och så jag kombinerade fotbollsspelandet med lite arbete. Ser tillbaka på det som en tuff och ganska mörk tid i mitt liv, så. Definitivt. Samtidigt som jag på något vis kan känna att jag har blivit starkare av det också, och lärt känna mig själv och kanske mina bra och dåliga sidor liksom, på ett sätt som jag kanske inte hade gjort annars. Det man kanske ska känna själv om man hamnar, som man kan se som en varningssignal, det är att jag brukar likställa det med, eller likna det lite med det, att man blir nästan som i en bubbla. Även fast man kanske vet vad som man tycker är viktigast i livet, som kanske, ja, med familjen och vänner, liksom, de som man liksom håller närmast, som man vet egentligen står sig närmast. När man hamnar i ett missbruk eller ett spelberoende, som jag gjorde, då blir det egentligen att man sluts i en bubbla. Och där är egentligen bara jag och det här beroendet. Allt det som man liksom håller kär, det är liksom utanför. Så det är det som är så lurigt, liksom. För livet kretsar nästan bara kring det här. Och det är väl det man kanske ska känna om man börjar känna så, att någonting liksom tar egentligen för stor plats i ditt liv och du åsidosätter saker som du håller allra kärast. Då är det läge att börja försöka ta tag i det problemet. Och det bästa man kan göra i ett sånt läge, det är egentligen att, ja, men berätta för någon annan hur du känner. För som det var för mig, så jag började känna efter ett tag själv att det börjar gå åt fel håll. Just den här att dels tog det en väldigt stor plats i mitt liv, och till slut så har vi varit egentligen både en mental men också en ekonomisk krasch, liksom. Och när man hamnar där, så, ja, då försöker man på något vis ta tag i det själv först, och man bär på det själv väldigt länge. Så att bara egentligen få berätta det för någon annan, att lätta på sitt hjärta, var egentligen den största lättnaden efter när man har levt med det så länge. Så att sen när man väl har gjort det, liksom, så är det ju, ja, men det är en bit att vandra, liksom, tills det blir riktigt bra. Men det finns en ljusare sida på tillvaron. Det är ett levande exempel för så. Så att, så är det. Just med vad gäller spel så är det också lite, det är väldigt lurigt så, för det är väldigt svårt att uppmärksamma för omgivningen. Kontra om det skulle vara alkohol och droger, så kan man kanske se på en person på ett annat sätt. Ja, just med spel så är det ju något som man kan dölja väldigt bra. Och det är liksom också en stor fara i det. Men dels att fejsa egentligen mot andra, att berätta, var ju liksom det första. Dels, det är ju jobbigt, men det är samtidigt, som jag sa innan, en väldigt lättnad. Och för mig så var det viktigt att på något vis, när jag förstod att jag var i spelberoende, så var det viktigt för mig att förstå vad det innebar. Så jag började liksom läsa på lite grann om hur man kan bli, vilka liksom kännetecken, och kunna känna
jag kände igen mig väldigt väl i det. Och därifrån när man liksom börjar grotta ner sig lite grann i ja, vad det egentligen innebär, så vet man också kanske vilka verktyg man ska ha för att hålla sig därifrån. Och förstå liksom innebörden i vad det verkligen innebär. Och ja, att det finns liksom inga genvägar till att bli frisk liksom i det, utan det, ja. Men det var det så att du fick också professionell hjälp, alltså det låter som att du gjorde en jätteresa själv och tog tag i det, och liksom det är ju fantastiskt att utmana hela den här det här berget av skam som man kan känna, kan jag tänka mig. Mm. Men du tog tag i det själv. Fick du någon extern hjälp? Ja, jag fick ju hjälp. Jag gick och pratade med en person på, det var på kommunen i Kalmar, som också var, ja men det var bra det liksom att få bolla sina känslor och tankar inför det här så. Men sen av en händelse så kom jag i kontakt med en kille som hade varit egentligen i samma situation. Som hade gjort den resan tidigare. Hade varit djupt ner i ett spelmissbruk, men tagit sig därifrån liksom. Han kunde dels relatera till mycket av de känslor jag hade, men också ge mig verktyg till att hur jag skulle hantera vissa saker och så, för att kunna ta mig framåt. Och det var ju supernyttigt. Och det har jag försökt anamma själv efteråt, att när jag har hört att det är någon som kanske har problem och så, att de får gärna hänvisa till mig, att jag kan på något vis hjälpa dem på samma sätt. Och det skulle jag även vilja göra i den rollen jag har egentligen som i spelarföreningen, att är det någon som på något vis har något problem, eller man vet någon som kanske skulle behöva prata om det, så att skulle jag jättegärna vilja ställa upp och försöka hjälpa till om det går. Jag tror att elitidrottare, kanske fotbollsspelare så, andra idrottare också, som där man kan tjäna relativt bra om man har den tiden, så är man nog en större, man ligger nog i en större riskgrupp än någon som kanske jobbar 8-5 varje dag och inte har den tiden att sysselsätta sig med sådana saker. Ja, men det finns ju studier på det också som styrker det. Och nu tänker jag på mina barn, och brukar skratta när jag säger det forskningen säger, de brukar avskarva, för det är det enda jag hänvisar till hela tiden, men det finns ju faktiskt studier som visar detta. Detta allvarliga ämne och svåra ämne, men jag tänker det är ganska härligt att höra ändå, för att jag tänker liksom, om vi pratar fotbollsspelare eller elitidrottare överlag, så är det ju exakt därför elitidrottarna är guld värda att få in i sina verksamheter. Alltså, vi är så vana att jobba mot ett mål, jobba stenhårt för det och liksom faktiskt också lyckas. Och lyckas tillsammans liksom. Så att jag tyckte det var bra hint för varför företag ska plocka upp elitidrottarna eller idrottare överlag liksom. Nej, men jag tänkte lite bara på hur du har tänkt. Alltså, du sa att du hade börjat jobba lite på det företaget i slutet av din karriär. Sådär. Var det rent av liksom, hur var din upplevelse av det? Alltså, utbildning eller liksom, hur valde du och hur tänkte du i slutet av karriären? Det var väl egentligen när det kom på tal att vi skulle flytta hem till Sundsvall från Kalmar. Och att jag skulle fortsätta spela fotboll, så var min huvudtanke att då vill jag ha någonting på sidan på något vis, för att testa på lite grann av det liksom civila arbetsmarknaden så, men också liksom få en kanske fot in och testa på det på den vägen. Och då visste jag att just MP3 hade, det var en tidigare spelare i Sundsvall som hade gått den vägen, och jag vet att företaget är väldigt ett bra och framgångsrikt företag. Så jag hörde av mig till dem och frågade om de skulle vara intresserade. Och sen på den vägen var det egentligen att jag själv tog initiativet till det. Och sen är de ändå en ganska stor samarbetspartner till Sundsvall. Så att kopplingen fanns ju där också. Så att,
Och nej, men just att ha någonting vid sidan av fotbollen tycker jag har varit, alltså det var det, alltså jätteskönt. Jag önskar att jag har gjort det tidigare. Jag har ju studerat under vissa perioder under min karriär och också upplevt då att jag har på något vis presterat ännu bättre. Så ja, jag tror det är viktigt att, eller det är lätt som fotbollsspelare att något pris bli inkörd själv i ett fack att bara vara fotbollsspelare. Och sen är det ingenting annat, du ska knappt tycka någonting annat om vare sig politik eller vad som helst, utan du ska vara fotbollsspelare. Och det tror jag kan bli lite lurigt, alltså att det blir ett, den dagen fotbollen inte finns så kan det bli ett stort vakuum om vem jag är egentligen och vad jag står för. Så att på något vis ha någonting på sidan av fotbollen tror jag kan stärka på något vis din, ja, din egen självbild liksom om vem du är. Och det kan i sin tur också generera att du kan prestera på fotbollen. För det finns ju perioder i din karriär där det liksom inte alltid är topp. Du kanske torskar 5 matcher i rad eller är skadad liksom. Då kan det vara skönt att vara någon annan än fotbollsspelaren Tobias liksom. Utan det är väl någonting jag ska försöka dela med mig av den erfarenheten av när jag kommer att vara ute och träffa klubbarna. Att jag tror att det är en viktig grej att ta med sig i alla fall. Och i alla fall lägga in den inputen, så får ju spelare givetvis känna själva vad man är i behov av. Men just att man kanske bara väcka den frågan kan göra att någon får upp ögonen för och blir intresserad av det. Förstärka egentligen vem du är när du inte är fotbollsspelare också. För att ja, man vet, även om det är 20 år och kanske har en fantastisk karriär framför dig, så kan det liksom, det kan vända så snabbt. Du kan få en elak knäskada liksom, som gör att du inte blir på den nivå som du kanske önskar och så. Så att, att på något vis i alla fall väcka den tanken att liksom ha en plan B och kanske, ja, det tror jag vi hade gjort.